Lukas Andersen, Wigen Kristensen. Ja, han hittar faktiskt ett alternativ där ute. Nissen Kristensen skjuter 1-0 för Danmark. Ja, det hängde i luften. Inhopparen Rasmus Nissen Kristensen gör matchens första mål efter att Danmark haft ett par bra lägen dessförinnan. Och det svenska försvaret börjar läcka allt mer ju längre matchen går. Ja, Lukas Andersen gör det riktigt bra här först på vänsterkanten. Och sen så har vi rätt så bra samlat försvar ändå. Och kommer lite för långt ifrån där kanske Adam Lundqvist inte kliver upp riktigt. Och där är några meter till godo. Han kan flytta den i sidled. Nissen Kristensen här vänster och sen bara placera in den. Lite passiv försvarsspel får vi säga.